Två glada snubbar i en medelålders kris. Vill ni se hur det ser ut så är det bara att titta hit. Kaminski och Chamme, vilket jävla par. Det här blir underbart. Fan, fan, moget. Nej men goddag, goddag, goddag. Och välkomna till ett specialavsnitt av Fan, vad moget. Med mig, Thomas Kaminski, och ingen annan. Det är lite spännande att sitta här och snacka med sig själv. Och ja, vi fick ju inte till riktigt en inspelning denna veckan, men jag kände ändå, fan, jag vill ändå få ut ett avsnitt för att man ska ha någonting att lyssna på. Och jag har så mycket att säga, har jag verkligen det? Ja, men vi får se, vi får se. Men att snacka med sig själv, det tänkte jag är väl en bra idé. Jag vet inte om du brukar göra det, men jag brukar faktiskt göra det. Och det är inte det här, du vet, att man brukar snacka liksom tyst för sig själv, eller du vet, i huvudet eller något sånt här. Utan jag brukar fan på riktigt alltså snacka med mig själv. Och så tänkte jag, är jag märklig för att jag snackar med mig själv egentligen så här högt? Du vet, nu kan jag ändå känna så här, men det är någon som lyssnar där ute och så. Du vet, men när man är hemma från försöket och sitter och snackar liksom. Men inte sitter och snackar, det här varit jättekonstigt. Man ställer upp lite fika, så två koppar. Så sitter man där och så bara, hur går det, Kaminski? Jo, jättebra, Thomas. Det är inte den typen av samtal såklart. Jag menar, det hade bara varit helt jäkla weird. Det hade varit weird. Om man typ känner så här, nu ska jag snacka med mig själv. Så bör man dyka upp för flera personer liksom, för sina olika personligheter. Då kan jag säga att man har någonting, man lider av schizofreni, kan jag säga då. Nej, men det är inte det jag menar, jag menar när man sitter själv, man gör någonting, sen så börjar man prata med sig själv. Och jag har alltid tyckt, alltså okej, okay, är jag märklig som gör detta överhuvudtaget? Men så har jag faktiskt kollat upp detta, och det är ett sundhetstecken, kan jag säga. Jag har googlat detta och ser att det är ganska många av oss människor som gör så, som sitter och pratar med varandra. Alltså med sig själva, förlåt, inte med varandra. Det är ju fullt normalt. Men att prata med sig själv är faktiskt mer normalt än vad man kan tro. Och det är faktiskt antingen när man sitter så och tänker för sig själv liksom höga tankar, eller att man faktiskt säger det rakt ut. Det är ganska vanligt. Så att, sitter ni där hemma och känner, även jag måste ha tappat det helt nu under pandemin, för att jag brukar bara snacka med mig själv. Var lugna. Det är fullt normalt att snacka med sig själv. Så att det är detta avsnitt ska handla om. Nej, det ska inte bara handla om det. Det ska handla lite om vad som har hänt sen sist, som vi brukar snacka om. Jag kommer prata lite om saker som stör mig. Kanske lite nyhetsgrejer, vad är som händer i nyheterna. Bara för att prata lite med er och med mina tankar om detta. Vi kan ju börja med lite kort om lite nyheter som jag reagerar på. Det har ju hänt lite olika saker om i världen. Den är ju så jäkla weird, den här världen ju. Om man tittar så fort man läser från USA, så är det typ inbördeskrig där borta. Och det är ju i så många olika ställen som man känner, okej, dit vill jag verkligen inte åka igen. En sak som var nu på tapeten, det var ju det här med ännu en polisskjutning. De sköt en kille som satt i en bil. Det var en kvinna som hon skulle ta tag i sin pistol. Nej, hon skulle ta tag i sin taser. Men istället så tog hon sin pistol och sen så sköt hon snubben i bilen, vilket är helt galet. Och sen så säger hon, ja, oj, jag råkar ta fel, jag tog min pistol istället för min taser. Och så finns det en massa nyheter om detta, hur detta är möjligt. Och ganska snabbt så hade hon ju sagt upp sig från The Force, polismyndigheten. Jag tror det var i Minnesota detta hände. Och så. Men det jag fan lite sa, har vi verkligen kommit längre, har USA verkligen kommit längre? För att ganska så snart så blev vi nu åtalad för manslaughter. Det var typ, jag vet inte exakt vad det är i motsvarigheten i Sverige. Men typ, ja, men mord eller vållande till annans död eller vad det heter. Och då bara tänkte jag så här, är det för att hon var kvinna? Att man nu lyckades typ så åklaga henne så snabbt? För jag bara blir så här, tänk så var det en vanlig sån här janky male dude, bibelbältet polis som det har varit tidigare liksom. Snubbe som knappt pallar springa 5 meter innan han blir anförd liksom, och som lösning på problemet så tar han fram pistolen och skjuter. Hade han också blivit åtalad lika snabbt för detta? Jag är lite tveksam faktiskt. Jag är lite tveksam och jag känns lite som att polismyndigheten fick sån chans. Bara, oh, okej, okay, nu kan vi slänga ur den här kvinnan under bussen liksom, och direkt åtala henne. Då kommer alla tycka bra om oss. Jag vet inte. Det är ju bra att hon blir åtalad såklart. Men det känns också som, varför gick det så snabbt? Jag är lite konspiratoriskt lagd som ni vet. Så jag blir direkt, är detta en sån scapegoat för polisen? Så men vi har åtalat henne, alltså bror, lugna dig lite, snälla. Vi gör så med alla våra poliser, men bara kvinnorna.
Ja, det ska bli intressant längre fram att se om USA faktiskt kan hitta en lösning på sitt feta problem när det gäller polisbrutalitet som är helt överstyrd där borta. Andra saker som jag läst om som är lite så skrattretande, det är ju den här Ebba Busch Thor och hennes husköp. Jag är inte helt insatt i det, men när jag läser det så är jag bara, ah, men seriöst, kan du inte bara släppa detta nu? Vi fattar, du vinner liksom inga väljare på detta. Du, om ni som inte vet vad som har hänt, är att hon köpte ett hus från en gammal man, gubbe. Och sen så säger han, vill han dra tillbaka köpet för att han känner sig lurad. Och hon menar på att det var en done deal. Så har de ju gått i rätten till detta. Och hon har åtalat honom för förtal för att han hade skrivit någonting om henne på Facebook eller vad det var. Och så är det en jävla soppa. Och hon drar i det. Och jag menar, det jag bara ser rubrikerna. Och jag är ju sån som inte alltid orkar läsa nyheten. Men jag bara känner så, Ebba, jag vet att du inte lyssnar på detta poddavsnittet. Men släpp det liksom. Du framstår som en sån liksom lite fel. Jag vet inte vem som har rätt i denna frågan, men jag menar, om du ligger och pressar som politiker och så har liksom en högre maktstatus, så känns det som, jag vet inte, det är bara, du kanske ska släppa, du kan nog köpa dig ett annat hus med den degen som du tjänar. Bör inte vara något problem. Och masa på den här gruppen. Jag tror att han vill ha jag vet inte hur mycket mer, men han vill ha mer pengar. Han vill ha bättre betalt. Och jag tror hon menar på att han utnyttjar henne för hennes liksom så, ställning. Vilket kan vara möjligt, jag har ingen aning. Han kanske är ett rötägg, den här, vad han nu heter. Men, ja, men det är de två sakerna som jag har kollat på lite som har jag reagerat på och tänkt så här, ja, men världen är, alltså, nyheterna är verkligen så här höger och vänster, det är detta vi får liksom. Sen var det också mycket diskussion i sociala medier efter SVT:s publicering av Soran Ismails sån här dokumentär. Där han liksom målas upp lite som ett offer i sig själv. Jag har inte sett dokumentären själv, så jag kan inte riktigt säga detta, bara annans information som jag sett flöda på sociala medier. Och helt ärligt så blir jag bara så, jag tycker det är märkligt att man alltid tar, alltså det är alltid de här olika männen som får chansen att snacka liksom. Primetime TV, Paolo Roberto, bam, inga konstigheter, morgonsoffan i sin lökiga mjukiskläder liksom, sitter där och snackar. Alltså, jag har inga problem, jag säger inte att man ska inte låta dem bli hörda, men man kan inte behöva göra det på primetime TV liksom. För att motsatsen får ju aldrig, alltså offren får ju aldrig höras på det sättet. Det är inte som att hon som anklagade Soran eller hon, personen som Paolo Roberto hade köpt. Det är inte som att de får en timmes special på morgonsoffan när de sitter där och snackar om sina val i livet. Liksom. Och varför de hamnade där de hamnade. Till exempel då, i Paolo Robertos fall, hon är prostituerad som han köpte. Vad är hennes story liksom? Det är inte som att hon får sina 60 minuter på morgonsoffan eller hos Malou och snacka ut liksom. Så det känns lite som, ska vi verkligen fortsätta med detta? Kan vi inte bara droppa det? Sen får de ju använda sina kanaler för att prata ut. Vi behöver liksom inte ha primetime TV, känner jag liksom. Klockan 19.00 SVT, nu kör vi liksom Soran Ismails ursäkt eller... Vi får nog släppa de sakerna, kan jag känna. Det, som en elev sa till mig, det är bra nu. Det är bra, okej? Okay? Det är bra. Det är riktigt bra. Men annars med mig, är det bra, vad har hänt hos mig? Jo, jag har varit så jäkla stel i kroppen som ni vet. Jag har ju haft lite problem med mitt ben av olika anledningar. Lite så här, jag vet, det är säkert någon nervskada eller någonting. Men så jag har påbörjat lite yoga igen. Jag har gjort mycket så här yoga mindfulness tidigare, men just yogan har jag släppt och kommit tillbaka till fram och tillbaka. Och nu har jag påbörjat det igen och märker, oh my god, vad man är stel så fort man börjar med yoga. Men samtidigt tycker jag att det är det bästa i träningen jag vet. För att det är jobbigt fysiskt. Alltså hålla olika positioner om man märker att man är så stel och man får lite smärta runt. Men framförallt är det så jäkla bra för mig mentalt. För det är någonting jag hatar. Alltså jag hatar verkligen att göra yoga. Jag finner inte det lugnet som alla snackar om. Bara, oh my god, jag är i en jävla knut. Och jag känner så jävla lugn. Och det är bara njuter. Och jag bara känner doften av ängar och allt sånt här. Nej, jag står och bara får halvt panik liksom. För att jag har låst in mig själv i någon sån här elefantpose liksom. Så ligger man där och så känner man, nej, jag vet inte hur jag kommer komma ur den här knuten, än mindre med skador. Men det är just det som jag känner är det som är nice, att man sitter och bara mår piss
i en timme eller 30 minuter eller hur länge man kör. Men sen efteråt, när man har gått igenom det pisset, då mår jag faktiskt bra. Och det var ett tag sedan, men då höll jag på med hot yoga. Så här på morgonen stack jag dit till yogastudion 6 på morgonen. Så körde vi lite yoga i sån här, jag vet inte hur många grader det är, men det är riktigt varmt liksom. Så sitter man där och svettas. Och så fort jag kommer in i det rummet, öppnar den så bara möts jag som skit. Alltså riktigt som varm liksom bastu. Ja men du är i Amazonas skogen liksom. Det är inte så nice. Och så sitter jag där och så bara tänkte, hur fan ska detta gå? Och jag går längst bak i klassen, vet, man vill inte sitta längst fram. Du vet precis som det är vanligtvis, man sitter oftast inte längst fram i klassrummet och sådana saker, eller hur? Det är inte den viben man är ute efter. Och framförallt inte om någonting så här kroppsligt rörligt. Man vill inte vara längst fram för att då ser man att alla kollar på en. Och jag i den punkten visste att jag är fan inte så rörlig. Så jag vill inte vara längst fram och göra mig till... Du vet att folk ska titta på mig och säga åtminstone inte jag är så still som den jäveln. Jag är åtminstone bättre än honom. Så det var lite så. Jag tyckte det var lite jobbigt. Men jag satte med toan längst bak för jag tänkte ja men jag ska göra det. Jag måste testa allting och det ska man göra. Men då går jag runt där och sitter där längst bak. Och så ser jag en snubbe. Det finns alltid sån snubbe på yogaställen tycker jag. Det är en snubbe, när han kom in, alltså han tog över rummet, så jag tänkte, okej, detta måste vara instruktören. Gled in med såna här fina, tunna linnebyxor och bara överkropp såklart. För lite äldre, kanske så 55 och närmare 60. Gick in och hälsade på alla, du vet. Jag bara tänkte, okej, instruktören har kommit va? Men nej, det var det ju inte, det var bara en deltagare. Så han var ju längst fram, han skulle ju show off liksom. Kom instruktören, man körde passet och notera nu att den här gubben är längst fram. Okay? Jag ser ju honom. Jag är längst bak. Såklart finns det en fet jävla spegel framför. Men i och med att vi kanske är 40 pers i det rummet eller någonsin så känner man ändå ganska ny. Men det var ju inte många killar på det här passet heller ju. Vi var 3 stycken vad jag kommer ihåg. Och sen efteråt så den ena killen han stack direkt. Jag gick in och skulle duscha för jag behövde ju duscha innan jag skulle gå till jobbet. Så gick jag in i det så skulle jag duscha. Och då efter jag duschat och så går jag ut från duschen. Men det är så här litet rum. Men det är inte många män som gör yoga för någon anledning. För att jag tror det är en sån här maskulin grej. Bara, nej, jag ska inte göra yoga. Det är inte manligt. Alltså jag vill vara. Jag är man. Alltså jag håller inte på att jobba i sådana positioner. Bara, lyssna. Det är skitbra för dig. Oavsett vad du än är. Gå och gör det. Är du en häst så borde du också göra det. Det är riktigt bra för hästar har jag hört. Men då i alla fall så går jag ut och det är så litet rum då. Det är liksom som typ ett litet kök i princip. Men alltså, det är inget kök, men det är, ni fattar. Så går jag ut så står den snubben framför mig, den här äldre gubben och kollar på mig. Jag bara, what is going on here, tänkte jag. Så tittar på honom så börjar han le. Jag bara, varför ler han liksom? Det är inte en sån grej man är... Det är inte det första man vill se. En främling efter ett yogapass står framför dig i det här lilla omklädningsrummet och står och le. Och så säger han till mig, han bara, det såg riktigt bra ut där ute. Så han var tydligen en serb. Han bara, det såg riktigt bra, du har mycket potential, talang. Jag bara, alltså vad är det, så kan han scouta mig till sitt yogalag. Jag vet inte riktigt vad det är som händer där. Så jag bara tittar på det, tack detsamma, för jag visste fan inte vad jag ska säga. Så nu får ju han uppfattningen av att jag har suttit och kollat in honom också på den här yogapasset ju. Så jag bara, ja det var kul, nej, jag måste sticka, jag ska gå och jobba. Han bara, bra, jag hoppas jag ser det fler gånger, det var riktigt, riktigt bra. Jag bara, Och det är ju sånt. Alltså det är fint att ge lite positiv feedback till folk. Men att, alltså det känns inte som att han stod och väntade på att jag skulle komma ut i duschen. Det var tur att han gjorde det. Så att jag inte kom in i duschen för att motivera mig att fortsätta yoga. Men just det här, alltså ge folk feedback. Ni får jättegärna le mot främlingar. Såhär, oh vilka fina skor. När jag bodde i USA så var det mycket såhär, oh nice kicks och lite sånt liksom. Oh fresh drip. Den viben. Och det är fint. Men just den här. Jag har kollat in dig på ett yogapass. Eller någon sån här träning. Bara sköt dig själv, man. Låt mig vara. Du kan säga att jag hade coola skor på mig. Men du behöver liksom inte gå igenom alla positioner. Bara din elefantpose, den var sick. Det är liksom inte det jag vill att man ska göra. Jag gör i alla fall inte så. Jag kan ge såklart folk lite positiv feedback. Men jag väljer mina stunder, om man säger så. Hoppas det här med micken funkar bra så nu har jag den i handen. Så att det kanske var lite så att man... Ibland är man jättenöra, ibland är man långt ifrån. Men jag ska försöka hålla en ganska bra nivå. Så att jag ber om ursäkt för era öron.
era örons vägnar. Så jag frågade också, så vad ska jag snacka om? Så jag ställde faktiskt frågan på Facebook, gjorde jag inte, på Instagram. Och jag fick några svar här. Och jag ska kolla här nu. Så är det någon som skrev om mig. Alltså, jag vet inte om du är. Jo, det vet jag. Men, och många skriver om mig. Men en fråga är så här, ditt första intryck av Shamir. Och det tyckte jag, men det kan jag faktiskt ta. Med tanke på att han inte är här, så är det alltid nice att snacka bakom folks ryggar. Men mitt första intryck av Shamir, det var ju att jag tänkte först att han var adopterad. För jag såg liksom den här indiska auran och så tänkte jag, okej, men han är lite lik David Batra. Han är säkert adopterad för det. Och de jag träffade på min tid som var liksom från Indien, Sri Lanka, Bangladesh, de var adopterade till Sverige. Så jag var liksom så. Och sen så när jag lärde känna honom märkte jag att han var så sjukt. Han var den svenskaste svennen. Ja, alltså, han slår ju alla rekord på hur svensk man får lov att vara. Utan att liksom kallas svensk. Det är liksom, om bortsett från att han är bengal, så är han ju liksom alla SDs och nationalistisk fronts liksom, han är, alltså, han är ju så svensk, det är liksom, han är kärnan av att vara svensk. Men han, enligt dem, ser han inte svensk ut. Men det är en annan sak. Så jag tänkte, okej, han måste ju vara adopterad till en adlig familj. För att han snackar löjr om det. Han snackar liksom den typen. Han älskar Langos och Malmöfestivalen och Mellofestivalen och dansband och Töringelund och ute i Svedala dansbanor. Du vet, han kunde de här grejerna. Sen får jag reda på att han är bengal och han är 100% bengal. Och han är född här visserligen, men liksom med föräldrar från Bangladesh. Och då fattar jag inte. Men då tänkte jag också, det här med integration fungerar ju i Sverige faktiskt. För han har ju i alla fall lyckats bli supersvensk. Och det kan jag bara applådera honom för. Det var lite mitt första intryck. Supersvennen, adopterad, och sen märkte att han inte var det. Och man ser förändras inte min tanke egentligen. Han blev inte mer invandrare. Han har blivit lite mer invandrare nu. Men det var att han försöker, och jag uppmuntrar honom verkligen till det. Inte för att det är fel på att vara svensk, men det är bara mest roligt att säga att det finns lite sån, det finns någonting där under som gror, om du förstår vad jag menar. Jag vill ta fram Sanna Shamir. Tänk, så skulle han varit helt brölig, för att nu har han blivit lite så, han är mer hög och lite så, skriker lite. Det är lite kul att se, det är kul att se. Det är mitt fel kanske, men det är jäkligt kul att se att han faktiskt är där och tar tag i det på något sätt. Och nu är det så att vi är ju tillbaka i skolan och tillbaka på många arbetsplatser efter den här corona. Jag vet inte, för att corona har försvunnit, men just det här att vi är faktiskt mycket mer i skolan än inte i skolan. Och det tycker jag är fett weird. För nu märker man hur alla elever, de är lite så här, jag kan inte gömma mig bakom en skärm längre. Men plötsligt är de i skolan på plats och det märker folk bara, de kan liksom inte, oj shit, måste jag verkligen vara tyst nu? Fan, vid den här tiden på den här morgonen kunde jag sova. Jag brukar ta lektion, jag brukar sätta igång mitt, säga hej, så brukar jag gå och lägga mig. Och nu har jag inte chansen längre. Och så är det så roligt att folk nu börjar, nu, folk har ju gnällt av att man har varit borta, ah, det är så jobbigt att man är på distans och sånt. Och nu börjar folk gnälla att de är här och säger så, men jag har håltimme, men vad ska jag göra? Ja, det är svårt, du kan inte gå och lägga dig, men du kan ju faktiskt göra någonting annat. Kanske plugga, eller hänga med dina vänner som du har saknat så mycket. Det finns lösningar med dina vänner, men vi gillar ju gnälla, vi människor, så är det ju. Och jag tycker det är weird, fett weird att vara i klassrummet igen. Alltså stå där och undervisa, man bara, är det så här det var? Så de här första lektionerna har ju fan inte varit bra överhuvudtaget. Men jag jobbar med Mac, man kommer ju snabbt i det. Det är lite så här, ja, det är hoppa på cykeln igen och lite sådana grejer, du vet det snacket. Nej, det var lite det. Jag kommer att runda av lite här nu faktiskt då, och säga bara, det här var faktiskt grymt kul. Jag kommer nog se till att Shamir inte, jo nej, klart jag kommer. Det kommer vara roligt att spela in med honom, men jag tänkte de gånger han inte kan, ska jag faktiskt spela in ett avsnitt. För jag tyckte det här var lite mysigt. Och det är någonting man får träna på, som allt annat. Det var ju någon som frågade, men varför ska du göra detta ens? Är det bara korkat? Men jag tänker så här. Det är viktigt att göra saker out of one's comfort zone. Så är det ju. Annars kan man inte utvecklas ju. Därför jag gör detta. För jag tänkte, ja men det hade varit bara att prova. Sitta och snacka med sig själv i 20 minuter som detta blir ungefär. Och sen bygga från det. Sen får vi se. Jag kanske blir bättre på detta. Det kanske slutar med att Shamir aldrig kommer kunna. Jo, det är klart han kommer. Men detta var fett kul. Eller som Shamir sa, det var fett nice. Och
Med det sagt tror jag vi håller där, mina vänner. Detta var en Fan vad moget special med extra polack. Mitt namn är Thomas Kaminski. Mitt namn är Thomas Kaminski. Tack så mycket. Puss, hej!